Hej och välkomna till dagens gudstjänst. Och nu har vi kommit till den sista söndagen i september månad. Fast vädret är faktiskt somrigt idag. Och vi får suga lite grann på karamellen när det gäller sommaren, och den njuter vi av. Och det jag tänkte läsa om idag, det handlar faktiskt lite grann om vad har vi vårat fokus. Och Jesus i Bibeln, han berättar ju massa saker, hur vi ska leva och lite så här. Och vem han var och vem hans far är och hur vi ska vara. Och en av de sakerna jag tänkte fokusera på idag, det är från 6 kapitlet i Matteus. Och som överskrift står det: skatter i himlen. Och då så står det från vers 19: samla inte skatter på jorden där rost och mal förstör och där tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla er skatter i himlen där varken rost eller mal förstör och där inga tjuvar bryter sig in och stjäl. Ty där din skatt är, där kommer ditt hjärta att vara. Och då kan man ju fundera lite grann, vad har vi i vårat hjärta? Och vad betyder det? Att, vad ska vi fokusera på? Jo, fokuset är ju faktiskt inte att vi ska ha man kanske massa saker att samla på oss och så vidare och lägga på hög. Utan det viktigaste är ju faktiskt att ska man vara rik inför Gud, så är det inte att jag har pengar och fyllt i fickorna här. Utan det är att mitt hjärta är fyllt av kärlek. Och det som är så fantastiskt med den här kärleken, det är ju att den kärleken jag ger till andra, den fyller Gud med på mig ännu mer i mitt hjärta. Så han vill att vi ska vara till för varandra med de medel vi har. Att vi kan dela med oss av det vi har. Och när vi delar med oss av det vi har, om det är en extra med limpa kanske, eller om det är en extra, ja, vad jag nu har för någonting som är extra, en matta till grannen eller ja, något praktiskt så, eller om det är att jag ger av min tid, att jag lyssnar på någon, så är det ju faktiskt det jag ger ut, det kommer från mitt hjärta och det ges i kärlek. Och den kärleken som jag ger till andra, den kärleken fyller Gud på i mig. Och det var det jag tänkte idag, att det är det vi ska fokusera på. Det är Guds kärlek. Både att vi får ta emot den och att vi får dela med oss den. Och ju mer vi delar med, desto större och mer blir det. Och kanske den människan som har fått, den vill ge vidare till nästa. Så det blir som ringar på vattnet. Och det är så Gud vill att vi ska verka. Och det är så vi kan läsa om i Bibeln. Att ge så ska ni få. Och som sagt, det förmerar sig. Det ökar på sig. Ja, tack Herre för att vi får samlas till gudstjänst idag, Herre. Och tack Herre att vi ska ha ditt sinne, Herre. Att vi får leva precis så som du vill att vi ska leva, Herre. Och tack Herre att vi får lägga fokus på, Herre. Att där vi fyller oss med, Herre, där vi har i våra hjärtan, Herre, och där vi får så mycket av dig, Herre, det är din kärlek, Herre. Att vi kan dela med oss till andra människor, Herre. Och jag tackar dig för den här stunden nu tillsammans som vi har, Herre. Att vi får verkligen prisa och ära och upphöja dig för den du är och det du gör och det du vill göra i och genom oss, Herre. Och jag ber för dagens gudstjänst, Herre. Att vi får lovsjunga dig, Herre. Och att vi också får ta del av predikan, Herre. Tack, Herre, att du är en fantastisk Gud, Herre. Och vi älskar dig så. Amen. Och då tror jag att vi ska få lovsjunga den här fantastiska fadern vi har. Och Bertil har nog planerat något, så. Vi börjar med den här sången, vilket underbart namn det är, eller som det heter på
boråsiska, sicket underbart namn det är. I tidens början var du Jesus, namnet över alla namn.
alla namn är Jesus. Namnet över alla andra namn är Jesus. Namnet över varenda namn som finns är Jesus. Amen. Amen. Kom nu
går inför hans tron just nu. Och det handlar om ett möte mellan dig och honom. Så glöm allting som är runt omkring. Lägg åt sidan det som har hänt tidigare idag och vad som är på väg att hända. Och bara koncentrera dig på att vara inför honom. Inför din tro. Vi kommer nu. Vi står på. Yeah.
proklamerar Hosianna. Proklamerar att du kommer här och du rör dig mitt ibland oss. Du rör vid våra hjärtan. Du rör vid oss och visar hur mycket du älskar oss. Herre, tack för att vi får tillhöra dig och bekänna oss som dina. Och Herre, jag vill be just nu för var och en som känner att de inte har den här riktiga far och, eller pappa och barn. Herre, jag ber Herre att hjärtan ska öppnas. För Herre, du står där, du bara längtar efter att få komma in i våra hjärtan. Och Herre, jag ber Herre att det som hindrar, det ska bara vika nu i Jesus. Amen. Herre, så fritt flöde från tronen in i våra hjärtan. Så ber vi också för Mario nu här. Vi får predika nu här. Tackar dig för att han får vara din lille pojk. Och vara trygg i att han är din lille pojk. Så Herre, tack för din nåd över honom. Amen. Tack Jesus. Tack Jesus. Välkomna. Jag hoppas ni förstår mig idag. Jag har varit i Skåne på dagar, så det kanske har blivit lite jobbigt. Jag var nere i Skåne och skulle faktiskt viga min dotter. Och torsdagen då hon skulle vigas, så har jag nu aldrig känt Guds närvaro så stark som då. Och då hade jag inte ens bett eller gått och tänkt så mycket på honom. Men en sak kan jag lova er, att när jag körde ner till Malmö, det tog mig ungefär 3 timmar, lite mer kanske. Jag tror aldrig jag har bett så mycket och så länge i bilen. Alltså. För att allt skulle bli bra och såna grejer. När vi kommer till ett ställe i Skåne som heter Allestenar. Det ligger högt uppe, det ligger vid havet. Och just den dagen så regnade det, blåste allt möjligt ni kan tänka dig. Det är riktigt som svenskarna. Många av de här svenska som bara sa, ja, judarna vill inte att ni ska gifta er. Och då gick jag där och tänkte, jag gula hit och gula dit, tänkte jag, för mig själv. Vi kom upp till det här stället och jag ska säga att det var fruktansvärt. Det blåste så högt så jag hör inte mina egna tankar. När jag väl hade kommit upp där uppe, även mina boxershorts var blöta. Alltså. Så var det. Vi kommer upp där, vi får vända tillbaka. När vi är på väg tillbaka liksom, så ser jag på min dotter och hennes då fästman besvikelsen och allt det i deras ansikten. Liksom. Och det hade varit lite andra grejer som hade hänt kanske som fick mig att tänka på det viset. Men mitt i allt detta, när vi är på väg ner och jag fryser, det är kallt. Jag försöker hålla mina papper torra. Så får jag en röst som säger liksom, gör det i restaurangen. För vi skulle äta efteråt direkt. Tänkte jag, varför inte ungefär. Så jag vänder mig mot min dotter och hennes man. Och frågar, vill ni fortfarande gifta er? Ungefär. Då gör vi i restaurangen. Och han tittar på en Charlie och säger, menar du allvar? Ja, men det ordnar vi på något sätt. Mina vänner, ni ska höra här hur Gud jag arbetar. När jag kommer till restaurangen och öppnar dörren, det första jag hör någon som skriker, hola Mario! Hej Mario! Då är det en gammal vän till mig. Och lyssna här också. Den här vännen är mitt bonbons mammas bror. Och jag går in och berättar för honom vad som har hänt, vad vi skulle ha gjort, som vi inte kan göra, kan vi ordna det här? Ja, så inga problem. Andra våningen är ledig, det finns ingen, så tar ni över den ungefär. Det är Gud alltså. Det är Gud. Och när jag tänker på hur allt detta spelar ut sig där uppe liksom, och tänkte jag liksom, de här små tärnorna som var så söta, helt plötsligt var det bara en massa smink och hår och grejer. Alltså det var nu den, förlåt mig ungar, den fullaste. Men det var det gladaste, det var den härligaste bröllopen jag har varit på något sätt. På grund av att när jag stod vid barnen
Det enda jag hade i min bakhuvud, det var tacksamhet. Tacksamhet. För du menar, som svenskarna sa, gudarna vill inte att de ska gifta sig. Okej, okay, om vi ska använda det ordet. De gjorde allt möjligt för att det skulle bli katastrof. Men när Gud kommer så ordnar han allt. Så det spelar inte en roll hur många gudarna svenskarna har. För min Gud var starkare i alla fall. Och då kom jag att tänka på den texten som finns i Galaterbrevet. 1:10. Är det människor jag nu försöker få på min sida eller Gud? Eller försöker jag ställa mig in hos människor? Om jag fortfarande ville vara människor till lags skulle jag inte vara Kristi tjänare. Och det är det handlar om. På det som jag säger, jag hade kunnat mycket väl under den här regnet, kylan, barnen var jobbiga, alla var blöta. Då kunde vi leva på att vi sätter oss i bilen, vi fixar en annan dag. Då hade det hänt då. Då hade jag varit människor till lags. Det hade jag varit. För det hade varit mycket enklare. Och ni som känner mig vet att liksom, när jag tycker det är jobbigt så går jag tillbaka till det jag tycker är enkelt. Men det hade varit det enklaste. Att bara säga till allihopa, nu sätter vi oss i bilen och vi kör hem, vi bryr oss inte om det. Jag tror inte någon hade sagt någonting eftersom jag är pappa liksom. Men när vi var på väg ner så fick jag en tanke som inte var min. För jag hade aldrig kommit på idén att viga dem i en restaurang. Och den tanken vet jag att det kom från Gud. Varför? För efteråt så öppnade han alla dörrar till att det skulle ske just där. Och det är därför jag säger det så. Det handlar om Gud i våra liv. För jag menar, ska jag gå runt och liksom för att människor ska bara tycka om mig? Eller om människor ska liksom tycka liksom Mario är bra ändå. Så ska jag göra precis vad de tycker liksom. Och det kommer bli ännu jobbigare. För det som mamma vill just nu kanske inte vill pappa. Till och med kanske de är gemensamma. Vill ha det just nu men de andra vill inte det. Så hur ska jag göra då? Och det är därför då är det enklare liksom att lyssna på han. Gör det du ska göra. För vem? För han. För hade jag inte lyssnat på den rösten när han sa restaurangen så hade det aldrig hänt någonting. Jag hade haft två ungdomar som hade varit väldigt besvikna. Jag skulle kunna till och med säga att jag hade kört hela vägen till Skåne för ingenting. Men det behöver jag inte med. Jag har barnbarn och sånt. Men alltså, ni förstår poängen. Men eftersom jag valde att lyssna på den rösten. Och det bästa av alltihopa. Och det är alltså här till pappa. Alltså, på grund av att alltså, när jag hörde den rösten. Det första som kom till mitt huvud. Det var svaret. Var det ovanför eller var det under? Det var det första jag tänkte på. Ärligt talat. Jag gick där alltså på sekunder, dels alltså, och så snabbt inte jag annars alltså, men det var precis så tja, allt föll på plats på något sätt. För jag är ju den typen. Jag hör någonting och så säger jag oftast, det var bara mina tankar. Och sen så gav jag. Men denna dagen var inte bara viktig för mig, för dem, utan för Gud också. För han såg till liksom, till och med att jag gick lite längre, utan jag tänkte på det farsan har sagt, svaret liksom. Och då börjar jag inse i mig själv att detta är Gud. Detta ska vi göra på en slut. Jag vet inte hur det blir. Och det blir kanon. Som sagt, liksom han öppnar dörr efter dörr. Dörr efter dörr. Och nu är de gifta. Så nu är det kört för dem. Nu är det kört för dem. Och som jag skämtade, liksom nästa gång jag åker till Skåne så är det väl bröllop eller begravning. Men annars åker inte riktigt igen. Det blåser för mycket. Och så snackar hon jättekonstigt faktiskt. Ni vet, undrar hur ni vet det. Poängen med det här som jag vill berätta det är att nu drar jag upp mig igen själv liksom. Om jag kan börja förstå vad han vill. Jag, lyssna på mig, ni som känner mig. Om jag kan börja förstå det så kan ni göra det 10 gånger bättre. Får ni inte så envisa som jag? Ni är inte den där liksom att som går runt och säger, det är bara mina tankar och sen så bryr man inte om det. Gud har en plan, Gud vill någonting och det som han visar mig, jag är så tacksam på honom. Att det han visar mig, det är att när jag vill lyssna på honom så kommer dörrar att öppnas.
Dörrar kommer att öppnas om jag lyssnar på han. Och det har han bevisat för mig. Och det är det någonting som jag känner här inne idag. Jag vill att ni ska få det i er också på något sätt. Att ni ska få i er det där. Att det finns en som fixar det när du lyssnar. Det är precis som det här som vi brukar ta med cykel och körkort och alltihopa liksom. Hallå, har jag inte lyssnat på min körkortslärare så har jag inte kommit till Malmö Arena. Alltså, man måste lyssna på någon som kan detta bättre. I detta fallet, vem är det? Han. Han. Jag vet inte om ni kommer ihåg när era barn var små, men jag kommer så väl ihåg när mina barn var små och de gick på dagis och pappa var bäst. Pappa var bäst. Det var ungefär som jag skulle gå runt och skryta över hela stan. Min pappa är bäst. Min pappa är bäst. Men så är det plötsligt lärde jag känna någonting som var bättre. Så är det plötsligt pappa är inte bäst. Och ungefär så fick jag lära mig liksom med mina barn. När de började första klass och jag skulle säga någonting. Nej, flöken sa. Då var inte jag bäst längre. Varför då? För det fanns någon annan som kunde lära något bättre. Och det är det han vill göra. Det är det han vill göra när han försöker komma in i ditt hjärta. Vi snackar om kärlek, vi snackar om en massa goda saker här. Men det är dags för oss att börja lyfta handen och lyssna på han och säga till honom, vad vill du att jag ska göra idag? För gör vi inte det, då springer vi i den här världen liksom i onödan. I onödan, då kan du leva och gå tillbaka till det gamla livet du hade. Tyvärr. Senast festen igår satt jag och predikade för en massa filoner. Och då sa jag samma sak. Imorgon när jag vaknar, jag har ingen box med den. Skrattade hon. Du skulle sett dem imorse. Gick jag med en kopp kaffe och smilade. Och så sa jag det till den andra. Det handlar om att lyssna på rätt röst. Jag satt igår och snackade med killar. Och de sa till mig, hur vet du vad du ska säga till mig? Och det var så skönt att bara säga, då jag vet inte. Men han vet. Det var så skönt att säga, jag vet inte. Men han vet. Och varför? Jo, för jag snackade med en kille igår. Hade lite bekymmer, hade lite frågor. Och ärligt talat, alltså, jag bara tackade Gud igen. Alltså, för varje svar jag gav honom, det var nästan så jag satt och tittade på mig själv och tänkte, vad är det du säger nu? Det slutade att jag och killen satt och kramade så han grät i mina axlar och såna grejer. Liksom, för han sa det liksom, wow. Vilka svar? Och då var det där igen. Jag vet inte. Han vet. Tillåter vi honom styra oss så kommer det att bli kanonbra. Vi kommer att kunna hjälpa andra genom att lyssna på dem. För då kommer liksom han att säga det du behöver säga i just den stunden. Vi har alltså den bästa resursen. Alltså vi har Google, GPS, vi har allt i ett när det gäller Gud. Allt i ett. Wow! Och ändå liksom så kan vi gå runt ibland och... Jaja. Det var tur. Magkänsla. Det är mina ord. Jag ska säga till er så att sen i torsdags så finns det varken magkänsla eller tur. Det finns en Gud som vill ditt bästa. Och det som man bevisade för mig också, i Joshua så står det liksom, jag och min familj ska följa dig, eller hur? Och vad gjorde han i torsdags? Var det för min skull? Nej, det var för min familjs skull. Fattar ni att varje löfte han har sagt är sann? Varje löfte han har sagt är sann. Och detta skedde på 2 dagar bara, tja, tja, tja. Gud är grym. Han är grym. Men det är därför jag säger att vi måste låta honom styra. Ibland är det bra att hålla tyst. Ibland så tror jag liksom genom att vi snackar med massa människor, genom att vi upprepar oss eller vad det är vi gör, så tror vi att vi är jätteduktiga. Men tyvärr så ibland är det också fel. För vi måste lära oss att lyssna. Framförallt på hans röst. För när vi lyssnar på hans röst, när vi hör hans röst, när vi känner igen hans röst,
så kommer att varje steg vi tar i framtiden kommer att bli till något bättre. Till något bättre. För varje steg vi tar. Vi har det bästa idag. Och det är den heliga anden. Och jag ska säga till er att ikväll, jag kommer att sitta i min soffa, jag kommer att gråta. Jag kommer att tacka honom. För jag pallar inte låta framför er. Men jag kommer att göra det bara för att på grund av de 3 timmar jag körde, jag bar till honom. Han har varit med mig varje dag. Tyvärr kunde jag inte träffa min äldsta dotter. Men jag träffade alla andra. Jag hade alla mina barnbarn hos mig. Han fixade allt. Han fixade allt. Och det är det han vill med var och en av er också. Han vill fixa allt. Det kan ta lite tid ibland. Men jag ska också säga en annan sak. Att det tar lite tid, det är inte på grund av han. Det är på grund av oss. Det är inte på grund av han. Oftast när vi lämnar våra bekymmer till honom så går vi hämta dem efter några sekunder, några dagar. För det fixar jag bäst kanske. Oftast när vi ber om saker och ting så blir vi så, det händer ingenting, men då blir man inte längre. Men vad är det vi gör? Är vi i kontakt med honom hela tiden? Ja. Så ska vi veta vad vi ska göra för att det ska bli bättre. Och nu menar jag inte att du ska läsa Bibeln, sitta på dina knä och så. Snacka med honom så som du snackar med, vad vet jag, din kompis, din granne. Men snacka med honom. Hojta till lite grann då och då. Det är det enda han vill ha av oss. Han vill ha en relation med dig. Ni säger att ni inte har hans röst kanske, för det har jag sagt. Men hur ska vi kunna känna igen hans röst när vi aldrig lyssnar, vi bara snackar? Jag brukar säga liksom att vi har 2 öron och 1 mun. Lyssna mer. Lyssna mer. Genom att du lyssnar kan du också ge de rätta svaren. För lyssnar du inte så kommer du bara säga rapakalja. Och då kommer de bara tycka liksom, vad är detta för Kristus? Lyssna. Sträck ut en hand. Visa vad kärlek är. Och jag lovar dig, dörrarna kommer att öppnas. Dörrarna kommer att öppnas. Vi har en god Gud. Han är så god så det är inte klok. Och det bästa är att han vill göra allt det han gjorde för mig de här dagarna. Det vill han göra för er. Som sagt, vi måste ibland vara tysta för att lära oss att höra hans röst. Har ni tänkt på när pappi står här uppe och håller sina lektioner? Vi är tysta allihop och lyssnar. Och han har inte ens gått upp här uppe och liksom, så men ni är tysta för nu pratar jag. Eller hur? Men ändå så kan vi inte göra så när det gäller Gud. Utan det är alltid vi som ska fråga efter saker. Vi ska klaga. Kanske är det dags att vara tyst och lyssna lite. Då får vi de rätta svaren. Då vet vi vad vi ska göra. Och allt blir bra. Varför? För det är han som blandar till soppan. Vad är det man brukar säga? Desto fler kockar, desto sämre soppa. Och ni hörde vad jag började med. Gudarna ville inte att de skulle gifta sig. Deras soppa blev inte så bra. Men min Gud gjorde en soppa, det blickade jag. Dags att lyssna på han. Dags att göra det han vill att du ska göra. Och det han vill att du ska göra är så enkelt. Sträck ut din hand. Jag ska inte använda ordet älskar din nästa. Sträck ut din hand. Det är vad han vill att du ska göra. Att du ska sträcka ut din hand. Jag skulle tycka, för några år sedan när jag tyckte att sina resan och allt det som händer, allt det man gjorde, aldrig mer. Tvärtom. Jag nästan längtar till nästa gång mina unga gifter sig och frågar mig om hjälp eller whatever. För vad hände? Jag sträckte ut en hand. Och det är vad ni ska göra också. Resten av veckan. Sträcka ut en hand. Det är det, för jag säger, jag vill inte säga det där som jag brukar säga. Gå ut och älska någon. Så som Jesus vill.
Vi kan börja i små steg. Sträck ut en hand. Lyft luren och ring till någon som inte har pratat på jättelänge. På grund av att ni tycker att den personen inte har ringt er, så varför ska jag ringa? Gör det. Det är en bra start. Det är en bra start. Alltså det som Gud vill att vi ska göra är så enkelt. Men där kommer det att jag sa igen, det är vi som gör det värre. Nej, men varför ska jag ringa till hon? Hon är jättejobbig, hon snackar säkert en timme och pallar runt. Alltså förstår du? Och jag vet inte ens om hon kommer på en timme eller fem minuter. Men jag har redan gjort mig bilden. Och då förstår jag alltihopa på grund av att jag har gjort mig en bild. Det är därför jag säger, vi förstår för oss själva med våra tankar. Med det vi slänger ur oss ibland. Jag skulle till och med sträcka mig och säga, med det vi sitter och tittar på och läser ibland som kanske inte borde göra. Det sätter sig här inne. Precis som våra tankar kan förstöra för oss. Pappi sa det innan också, Jesus har gjort oss fria. Han har gjort oss fria, så varför ska vi sätta nya tjejer på oss själva? Tänk på det, du är en fri människa till att göra vad du vill. Vad du vill. Och det enda han vill är att du lyssnar på honom. På grund av varje grej han kommer att göra för dig, det kommer att vara en dörr som öppnas. Det kommer att bli någonting som blir bättre. Så tänk på det när ni går hem. Han kommer att öppna dörrar så fort jag börjar lyssna på honom. Och många gånger har inte jag bara sagt liksom att sen vi började här, vad har inte hänt med våra liv? Allt har blivit bättre. Visst kändes det jobbigt kanske i början. Hallå? Visst kändes det jobbigt i början som sagt. Men allt har blivit bättre för oss. Jag har alla mina ungar. Jag var precis på som jag sa på bröllop med mina barnkompis. För 10 år sedan så hade de säkert inte ens ringt till mig. Det har blivit bättre. Jag vet att saker och ting i hela livet också blivit bättre. Och det kan bli ännu bättre. Om vi lär oss att lyssna. Vi måste lära oss att lyssna. Det är det viktigaste. Och jag skulle nämligen kunna sträcka mig och säga liksom, vill inte man lyssna på pappi? Det är han det handlar om. Men sen samtidigt är det ju grejer som Gud ger till pappi, till andra och sånt som vi borde lyssna. Det är inte det jag säger. Men alltså, förstår ni vad jag menar? Det är han det gäller. Det är hans röst. Vi kommer att höra 1000 olika röster. Men när vi väl börjar lära höra hans röst. Wow! Då händer det saker. Det enda han vill är att du kommer att sätta sig på ett knä. Jag hade en liten flicka, en av mina barnbarnsgrannar. Elsa heter hon. Liten tös, kom och satte sig på mitt knä. Och så började hon pilla på min mustasch. Hon gjorde det så fint. Så jag satt säkert och njöt i en timme. Hon gjorde det så fint. Idag när jag körde hem och tackade Gud för vad han hade gjort. Så tänkte jag, det skulle jag också vilja göra. Jag skulle vilja sitta i hans knä och ta på hans mustasch eller skägg och banal faktiskt. Det tänkte jag på vägen idag. Det är det när han säger ni ska vara barnlika. Det är det jag menar. När vi är barnlika kommer vi visa kärlek till varandra utan någonting emellan. Den här tussen har aldrig träffat mig. Hon är granne till mina barnbarn. Men de var alla, hela gården visste att tata skulle komma. Och då satt den här lilla flickan precis träffat mig. Det är därför han säger barnlik. Då kommer vi visa kärlek utan en massa tankar eller baktankar. Då kommer vi ha den rena kärleken. Agape kärleken. Men till dess så blir det svårt. Varför? Jag kan själv. Jag kan själv. Och när jag helt plötsligt inte kan, då börjar jag skrika och be efter Gud. Jag säger inte att han inte kommer att höra det. Han gör det. Han gör det.
Men vad vill du ha i ditt liv? För det är det handlar om. Vad vill du ha i ditt liv? Jag vill ha mer av det som hände i torsdags. Jag vill höra hans röst. Jag vill få de tankarna som han satt i tanken med pappa och svären. Jag vill ha mer av det där. För jag såg vad som hände. När jag lyssnade, det kvittade vilken dörr jag öppnade. Det var öppet. Och det kan vi få varenda en av oss. Varenda en av oss kan få det. Och idag har vi den bästa vapen. Nyckel, kalla det vad ni vill. Den helige ande. Den helige ande. Och till och med en ursäkt. Skulle det gå till skogen, det var den helige ande. Det var det. Är ni med? Alltså, vi har allt. Och ändå använder vi så mycket av det. Vi har allt, men vi använder så mycket. Det är dags att ändra på det. I alla fall, jag tänker jag är i mitt liv efter den här veckan, så tror jag inte jag blir samma mål igen. Alltså. För nu vill jag ha mer. Alltså. Nu vill jag ha mer. Det är ungefär som mammis kakor. Alltså. Titta på mig hur jag ser ut. Mammi lagar goda kakor. Jag vill ha en till. Det kvittar hur tjock jag blir. Och likadant vill det bli nu. Det kvittar vad folk tycker om mig. Det kvittar om folk inte vill vara med mig. Eftersom jag ville göra dem glada innan. Liksom. Och inte jag gör dem. Bryr man inte. Så länge han är glad så kommer jag i mitt liv att bli bättre. Så länge jag gör som han vill så vet jag att mitt liv kommer att bli bättre. Perfekt kommer jag aldrig att bli. Och det är också jag tacksam för. Varför då? Så länge jag inte jag är perfekt så är jag beroende av han. För allt det som sker i mitt liv kan inte jag göra själv. Utan det är han som gör. Och likadant är det med er. Om ni tillåter honom så kommer han att göra saker i era liv. Så ni kommer liksom bli en sån mindblow som det kallas. För då händer det saker som wow. Tänk om inte jag hade vetat vem Gud var. Allt det som hände i torsdags. Oj, vilken tur jag har. Eller hur? Nej. Gud vet vad ditt hjärta begär, brukar jag säga till er. Se till att använda hjärta på rätt sätt. Så blir det bra. Amen. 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 Tack så mycket. Ja, Gud är god. Och som lite avslutning tänkte jag läsa ur daglig kraft från dagens datum, den 26 september. Och i Lukas evangeliet 22-27 där så står det så här. Säger Jesus, jag är här ibland er som en tjänare. Och då, daglig kraft är ju skriven av några damer som lyssnar in vad den heliga ande sa. Och då står det över denna dagen. Jag kom ihåg att tjäna alla. Var redo att bevisa ditt barnaskap genom tjänandet. Betrakta alla du möter som gäster i din faders hus, vilka måste behandlas med kärlek, med hänsyn och mildhet. Så som allas tjänare får du inte anse något arbete som för litet för dig. Var alltid villig att göra allt du kan för andra. Tjäna, tjäna, tjäna. Det är en glädje i att tjäna, en fröjd i att utföra min vilja för andra och på så sätt för dem som blir ett sändebud ifrån mig. Tänk på att när du tjänar andra så representerar du din Herre och Mästare, han som tvättade sina lärjungars fötter. Ge alltså uttryck åt din kärlek till mig genom att tjäna andra. Och det här är väl någonting som jag känner att vi ska bära med oss. Att vi pratar mycket om kärlek idag. Och kärlek är ju faktiskt att tjäna och att handla för andra. Att vi bär med oss det inför veckan som ligger framför. Att vi ska vara ledda av den heliga ande. Så vi kan vara där vi behövs och när vi behövs. Ja, tack Herre för denna stunden vi har fått
ha tillsammans, Herre. Tack för din helige andes ledning i vår gudstjänst idag. Tack, Herre, för att du har gett oss mycket tankar och funderingar. Och jag ber, Herre, att vi ska nu under den här veckan som ligger framför, att vi ska bära med oss det här och att din heliga ande ska få arbeta med det i vars och ens liv. Ja, tack, Herre, för att du är en fantastisk Gud och en fantastisk far, Herre. Och tack, Herre, att du finns i alla livets förhållanden, Herre. Så finns du där, Herre. Och tack, Herre, för att du verkligen är en pappa som vi får krypa upp i knät hos. Och kanske får vi klia ditt skägg och din mustasch, Herre. Och krama dig och känna att vi är verkligen omhuldade av dig. Tack att du är en fantastisk Gud och vi älskar dig. Amen. Amen.